där, trädet. Jag tar den vita. 1, 2, 3. Nice, nice. Är det från husen där du droppen? Pass på, pass på. Och vi måste röra oss om 20 sekunder. Oss. Husen vid droppen, va? Måste neråt. Så vi går... Vi går mot militärförrådet. Vi kan gömma oss bakom militärförrådet. Oh. Magge, behöver hjälp. Jag ser framåt. Att kompisen är det. Nice. Go, go, go. Ner mot militärförrådet sen. Vakna killen med dropper istället, den har skjutit bort. Åh, rakt fram i kullen! Shit! North East! Kommer, han tittar upp nu. Nu står rusharen. Ryck en väg. Jag är nästan inne i zonen. Åh. Nice, nice. När killen kommer. Åh, oh, det kraschade! Vi spelar kraschar! Ditt med? Ja, host closed the connection. God damn it.